25 november är den dagen du inte vill ligga hemma på soffan och klia dig i brallan. Den 25 november är absolut den dagen du inte vill sova bort. Den 25 november är den dagen då vi på Kontaktia har bjudit in näringslivseliten för att du ska få möjligheten att träffa och lära känna kanske nästa arbetsgivare. Vi har jobbat stenhårt för att du ska få möjligheten att bli utfrågad och framförallt fråga ut affärsmannen alternativt affärskvinnan. Vi har även bjudit in Sveriges bästa föreläsare, självutnämnd Bert Karlsson. På kvällen äter vi middag tillsammans, vi njuter av underhållningen.